Ja, då var det nästa punkt på agendan. Det känns ju som att, att jag har tagit över det här helt och hållet. Nu står det att jag ska då hålla ett litet tal här. Då. Och det kändes ju lite... Jag pratar hela tiden. Men jag kan... Korta ner mitt tal, annars hade jag tänkt prata väldigt länge. Nej, jag skojar bara, Jenny. Ja, ja som sagt var, jag har ju då varit ordförande då för Sip Stream här nu i, vad blir det? Ett, och ett och ett halvt år ungefär. Då. Och ja, tyvärr, då, så jag kommer ju kliva av, för jag kommer att lämna branschen. Så det... Ja, lo, stora tårar från min, från mina, på mina kinder. Så jag kommer ju att lämna Boliden och börja på Billerud Korsnäs som platschef för Gävle. Jag bor i Gävle, så jag kommer att flytta hem egentligen. Då. Så att, men det var Kajsa sa att jag blir nog inte så långvarig, trodde hon. Hon trodde nog att jag skulle komma tillbaka till branschen så småningom. Då. Ja, men jag tänkte prata lite grann om Sipstream, Det har varit fantastiskt spännande. Jag har ju varit med från början också, då, men som då, ja, jag har varit med i deltagare i projekt. Helt enkelt då. Och det här programmet det startade ju då 2013 och det har ju då vuxit sig riktigt, riktigt starkt. Då. Och man kan väl säga så här att vi i styrelsen för Sip Stream har också haft en möjlighet de sista åren att göra lite benchmark och gå ut på teknikresor. Så vi har bland annat varit i Chile och besökt företag, tittat på gruvor och smältverk. Och Sen har vi varit även då förra året i Australien. Tanken är att vi ska även då besöka Kanada. Och det är ju så att jag, min första teknikresa jag var med på så, blev, så slog det mig att vad vilket intresse som finns från de stora gruvnationerna och vad de beundrar oss i Sverige. Att, att vi, då, lilla, lilla Sverige, har lyckats otroligt bra och undrat vad, hur gör ni helt enkelt. Då? Och Jag kan väl säga så här, jag tror en nyckel i det hela det är den här klusterbildningen, alltså det här med klusterna som vi har i Sverige. Och Det är ju ingenting som har skett de senaste åren, utan det här är ju en historia hundra år tillbaka. För jag menar, vi har ju då fantastiska företag idag då, som är globala. Sandvik, vi har eh, eh, Epiroc, vi har Ericsson, ABB och sen har vi våra stora gruvföretag, då, Boliden, LKAB och, och just det här klusterbildning som vi har på Sverige-nivå, Så klusterbildning, det handlar ju egentligen om... Alltså det är ju... Eh, samarbetsområden, eller det är plattformar som skapas. och Det kan ju skapas på, på lokal nivå. Vi har många bra exempel. Jag tycker LTU Business är ju ett exempel. Jag vet, I Sandviken har vi Sandbacka Park som samarbetar väldigt mycket med, med Sandvik. Och sen har vi, ju då, ja, på de stora universiteten, så har vi ju samarbete där vi har startat upp som göder så att säga, nya företag att blomstra. Då. Eh, och sen har vi då på Sverige-nivå och det som är jätteroligt nu det är de här eh, exemplen då som vi, eh, som vi eh, skryter om då inom ZipStream. Vi har ju eh, MiniLiser, vi har Mobilaris nu när vi var i Australien, de har ju vuxit och blivit jättestora eh, där då. Eh, så att jag tycker det är fantastiskt och det här, det, här, det känns ju som att det här är bara en början. Det här kan ju växa ännu starkare. Och ni såg ju då Jennys presentation igår att från början, då första året... Hur många företag var det som var delaktiga? Då? Ja, fem. Och nu är vi över 70 företag. Då. Så att jag menar, det här är ju bara att fortsätta eh, och satsa och växa. Eh, man kan väl säga så här att eh, skapa kluster. Det, det handlar ju om spets, tillgång till spetskompetens och människor. Och jag tror att det här vi också hörde igår igår då... Vad heter han nu, han som är våra, på, från Länsstyrelsen? Hjälp mig. Willy ja, berättade om hur ska vi ska alltså få kompetens till Norrbotten och hur ska vi ska kunna växa i Norrbotten. Då? Och det här tror jag också att det handlar om att när vi skapar de här nätverken att få de här duktiga, kompetenta människorna att dras och lockas till de här arbetsmarknaderna och se, hitta en karriär. Då. För det handlar ju om kunskapsutbyte. Det handlar ju om i slutändan som företag att behålla konkurrenskraft, att vara kostnadseffektiva. Det är ju trots allt i talk. men jag tror att det här går verkligen hand i hand. Och inom Boliden, vi brukar ju skryta om ITIC till exempel. ITIC är, alltså det är en fyndighet som har väldigt, väldigt låga halter, extremt låga halter. Men tittar du på produktivitet och hur mycket som metall vi tillverkar så är det absolut högsta produktiviteten i världen. Då. Så där, även där vallfärdar ju andra företag till Boliden för att studera. Då. Om du tittar till exempel på eh, Rönnskär så är Rönnskär helt unikt. För i röncher, där producerar vi inte bara koppar utan vi tar ju ädelmetaller. Vi producerar zinken, zinklinker som tas om hand sedan av våra zinkverk och vi eh, tillverkar bly Eh, och bly som man tror kanske eh, är dött, det är absolut inte, utan bly, eh, bly är ett fantastiskt material i fast form och även tillväxten är enorm där. Och man kan väl säga så, för det, även nu med elektrifieringen så kommer det behövas mera bly och blymetallurgin, Kajsa, eller hur, är ju lite grann eh, kärnan i hela systemet. Då. Så att även där är vi ju unika. Och sen har vi LKAB, fantastisk utveckling där. Jag hoppas ni hittar ma mera malm, Susanne, längre, längre djupare. Jag vet inte var du sitter någonstans. Men som sagt var, för att summera, ska inte vara så lång. långdragen. Då. Jag tror ju då att SipStream har fantastiska möjligheter att stärka den svenska gruvindustrin och verka som en hävstång och bidra till att Sverige blir ännu bättre och starkare. Sen måste jag ju säga, Jenny, det är ju fantastiskt att du har klivit på nu som ordförande för det här nätverket. Och sen har vi eh, eh, Therese här då, med marknadsföring och du kommer att prata lite mer om sen hur, hur vi kan bli ännu mera... Eh, ja, synas, så att vi får ännu fler ja, partners och intresserade som vill söka pengar och bidra till vår utveckling. Det var väl lite kort, liten, ja, ordet från ordförande. Mm. Ja.